De flesta har nu fått sina skattedeklarationer och det börjar bli dags att deklarera. Ska man betala skatt på krypto? Och hur går det till egentligen? Finns det verktyg och tjänster som gör det lättare? Det ska vi gå igenom idag. Hej och välkommen till Krypto på svenska. Idag ska vi alltså gå igenom skatter och hur man skattar i Sverige. Det här är alltså inte finansiell rådgivning och vill du ha finansiell rådgivning får du skaffa en finansiell rådgivare. Många som håller på med krypto är folk som kanske är lite trötta på Status Quo och det nuvarande ekonomiska systemet. Och krypto har länge varit svårt att spåra då kraven på KYC, eller know your customer, inte alltid har funnits. Men allt eftersom krypto har blivit vanligare har också Skatteverket fått större koll. Man ska betala kapital vid en skatt på krypto, och skatten är 30%. Enkelt förklarat så ska du betala skatt vid realiserad vinst, alltså varje gång du säljer en valuta. Även när du byter till exempel BTC mot ETH så ska du betala skatt. Om du däremot bara hodlar så behöver du inte göra någonting, bara när du väl säljer krypton. Om du däremot säljer en krypto med förlust kan du dra av 70% av förlusten. Du har även rätt att dra av kostnaden som börsen tar ut när du utför transaktionen. Har du stekat dina coins så ska du deklarera ränteinkomster. Även mining och inkomst av krypto ska deklareras annorlunda, men det är inget jag kommer gå igenom idag. Tyvärr blir allt sånt här sjukt komplext och tidskrävande om du har många transaktioner. Därför finns det många bra tjänster som räknar ut det mesta åt dig. Jag har testat två stycken tjänster. Den ena heter Coinly och den andra heter Divly. Jag lämnar länkar i beskrivningen till hemsidorna. Använd gärna länkarna så stöder ni med mig och kanalen. Divly har också gjort en guide som ni kan se här. Guiden för att deklarera skatt på kryptovalutor i Sverige 2022. Den går igenom ganska mycket och här finns också information om du alltså har minat eller stekat och så vidare. Jag lämnar den här länken i beskrivningen. Devilir är alltså ett företag där du kan ladda upp din information om dina wallets och sen så räknar den automatiskt ut alla transaktioner som de gjort. Till exempel så har jag laddat upp Binance Smart Chain här och Metamask. Jag har gjort en transaktion på Metamask med ETH och har gjort eh, 323 stycken transaktioner på Binance Smart Chain. Så vad du gör är alltså att du laddar upp informationen via Crypto.com, Coinbase, Binance. Du kan också göra custom uploads med en CSV-fil. Så de som jag jämfört här då är Divly och Coinly och eh, Coinly är då eh, den som definitivt har flest blockkedjor. Till exempel så hade inte Divly varken Phantom, Polygon, Harmony eller Avalanche. Så Coinly är den som har definitivt flest kryptovalutor. Här kan du se vilka jag har laddat upp. Jag har laddat min information här från Harmony, Phantom, Avalanche, Polygon, Binance, Solana, Bybit, Metamask. Det här är alltså smidiga verktyg för att underlätta uträkningen av din skatt. Här kan du se alla transaktioner som du har gjort och vissa går inte att läsa av, då måste man komplettera med lite mer information. Men majoriteten går att läsa av direkt och sen så bygger Coinly och Divly då, en tax report for 2021 till exempel. Och här står det hur mycket skatt jag ska betala helt enkelt. Om ni vill att jag ska göra en video om Coinly eller Divly separat så får ni gärna kommentera på videon och säga att ni vill ha det. Ja, det var då allt för mig. Tack så mycket och hoppas att det här hjälper er. Glöm inte att kommentera, likea och subscribea på kanalen.